Då har vi fredagsölen ute på vift här med hantverksbira. Idag har vi tagit oss upp till Idre och i Dalarna och där har vi hittat den här lokala förmågan. Öring heter den, från Orsholmens brygghus heter det va? Yes. Jajamensan, det är en ljuslager. Vi ska se här om den passar bättre i sin fantastiska hemmiljö här än vad den passar på låglandet. Ja. Så det är ju inte direkt närområde, det är ju en liten bit härifrån. Bit är det. Men vi får ändå klassa det som lokalt. Då. Lokalt, ja. Vi öppnar. Du kan öppna, så håller jag glasen. Och då har vi en lager. Just lager. 5%. Den är humlad med tjeckisk sass. Så att enligt utsago här så ska den ha någon en tydlig bäska och aroma från tjeckisk sass. Det är ju gott. Perfekt fredagsöl. Ölglasen var, vi fick ta lite vad som fanns helt enkelt. Också lokalt, ja precis. Och vid riktig tur så kommer det någon lokal ren här också. Traska förbi, vi får se. Ja, det var ett mastigt skum på den i alla fall. Ofiltrerad, lite cloudy. Precis. Bra skumkrona, mycket kolsyra. Ja, luktar brödigt, det är gott. Skål. Något kall, men ja. Mm. Ja, lite modern tappning där bakom. Det är ofiltrerade som man känner. Smakar något mer än en vanlig ljus lager. Vanlig. Annars har det ju lite ganska balanserad, lite maltoner, lite kolsyra, lite krämigt skum. Ja, trevlig fredagsöl så här i fjällvärlden. Ha en bra fredag. Stå på er.